Oye, pues te toque. Bro. Bro. Snicked. Suena. Fuerte, bro. Bro. Fuerte, bro. Visa var den här sen betydligt. Där var den. Jätte. Ja, se också. Hej, gubben. Hej. Sök där det stöket. Bra jobbat. Jättebra jobbat. Duktig kille. Yes, det var den. Bra. Du hann ju inte lukta ens på de andra. Bra! Bra, vad du är duktig att jobba på. Så. Bra jobbat, Sunna. Bra, det där var jättesvårt. Ja, sök. Bra. Snyggt! Bra, där var den. Bra jobbat, sök. Jättebra. Sunne, här. Kom här. Bra, sök. Duktig. Jättebra jobbat. Jättebra. Sök. Ja, fortsätt. Bra jobb, fortsätt jobba. Sök. Jättebra jobbat. Ja, jättebra, sök. Sunne. Sök. Du är jätteduktig, Sune. Bra sök. Bra jobbat. Jag fortsätter. Jag fortsätter. Så. Och sök så. Bra. Fortsätt. Jag fortsätter. Sök. Så. Ja, bra. Fortsätt. Fortsätt att söka. Du är jätteduktig. Bra. Ja, bra. Bra. Så, ja, bra jobbat. Jättebra jobbat. Bra jobbat, Sunne. Ja, sök. Jättebra jobbat. Jag fortsätter att söka. Jag fortsätter att söka.
söka på stolarna. Mm. Ja. Mm. Bra jobbat, Sune. Jättebra. Duktig du är. Ja, jättebra jobbat. Bra jobbat. Ja, var det där? Du är jätteduktig. Ja, vad säger jag? Visa vad den är. Ja, visa. Visa vad den är. Där, bra. Tack. Sök. Visa vad den är. Visa vad den är, Sune. Där var den, ja. Bra. Visa vad den är. Bra, Sune. Vi ska se vad det var för något. Här har vi ett hål i den rostiga. Bra! Bra jobbat. Sune här. Här får du söka. Så ja, bra. Duktig kille, bra. Jag sök. Bra jobbat, Sune. Duktig du är. Sök. Där. Ska vi se. Där var den. Bra. Sök, Sune. Bra jobbat. Bra. Sök. Visa vad du är. Det var en bra. Ska vi kolla? Vänta, ska vi kolla? Ska vi kolla? Vänta, vad säger jag? Jag ska bara titta. Det var så många lever. Vänta, det var så många lever. Var tog den vägen? Vänta. Var tog den vägen? Var den där? Ja, du har ju rätt. Där var den. Där var det bra. Det finns en till. Sök. Här, nej, här. Samma buske. Sune. Sune. Sune, kom här. Här. Där. Sök. Ja, sök. Bra. Kom och sök här. Sune. Sune. Sök. Jättebra jobbat. Bra, Sune. Bra. Ja, jättebra. Nu där var den. Ja, jättebra. Bra, snyggt!
var den jättebra. Vi ser vad din vänta. Där ja. Och du fick barr i näsan. Duktig kille. Åh, vad du är duktig. Jättebra sök. Bra Sune. Ja, visa. Var den? Ja, där var den. Ja, det var en jättebra. Bra. Fortsätt att söka. Sök. Där var den jättebra. Det var... Ska vi gå den? Okej. Okay. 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 Bra. Åh, jättebra. Duktig. Duktig. Så. Vi ser till det här. Kom. Ja, bra. Där gick det rätt fort. Bra. Och nu ska vi ta ett inomhusök också. Oh, vilket duktig du är. Du, Sune, det finns en till här inne. Kom. Ja,
någonting i näsan nu? Ja, sök. Bra. Jätteduktig kille. Bra jobbat. Ja, sök. Fortsätt att sök. Ja, där känner du. Ja, just det. Ja, sök. Ja, fortsätt. Visa henne. Ja, visa. Visa henne. Där var det. Snyggt. Bra. Du är jätteduktig. Jättebra. Bra, Sune. Ja, bra. Jättebra. Jag fortsätter. Sök. Duktig du är. Jätteduktig. Fortsätt att söka. Ta det här rummet. Här. Så, fortsätta. Bra. Vad du är duktig, Sunna. Jättebra. Jättebra. Ja, fortsätt. Du är jätteduktig. Ja, vad kan det vara? Vad kan det vara? Ja, så, fortsätt att söka. Mm. Ja, vad kan det vara? Det var svårt. Är den där? Visa då. Visa mig nu. Är den där? Visa. Ja, är den där? Ja, visa vad den är. Ja, visa vad den är. Jag får se den. Visa vad den är. Ja, vad är den då? Ja, visa vad den är. Visa vad den är. Sen. Ja, sök. Ja, visa vad den är. Har du känt den då? Kände du den där? Va? Visa den. Ja, visa vad den är. Ja, visa vad den är, Sunna. En gång till. Ja, en gång till. Visa vad den är. Sök. Ja, vad är det då? Bra! Jättebra. Fortsätt. Ja,
Ja, där var den. Bra. Bra. Snyggt. Kom runt här, så vänta, så fort du kommer. Bra. Så. Jätteduktig, Simon. Ja, vad kan den vara? Han känner den. Kom runt här så nu. Oj, det var en ros. Du är jätteduktig. Du är jättebra. Bra, bra. Jag känner den, jag vet. Ja. Men du når inte, jag vet. Där var den snygg! Ja, bra, snyggt, jättebra.
Bacana. Tequila. Bra jobbat, vad du jobb. Jättebra söner. Så kom, du går tillbaka. Söp. Jättebra. Så ja. Jättebra jobbat sen. Jätteduktig kille. Det var en bra! Så bra. Bra jobbat. Jättelikt. Det var en bra! Snyggt! Ja, det är bra. Ja, just det, men sök. Jag fortsätter sök. Det är inget tricks nu. Kom igen, sök. Sök sen. Sen, sök. Jag sök. Ja, det är bra. Fortsätt att sök. Du fortsätter att sök. Fortsätt. Vad kan det vara? Bra jobbat. Fortsätt att sök. Jag har jobbat.